Vi svenskar äter mest godis i hela världen. Nästan 17 kilo per person och år. Samtidigt ökar problemen med övervikt och diabetes. Några fetmaexperter har därför föreslagit att det borde införas en speciell godisskatt för att minska konsumtionen. Ja, det blir inte så himla bra, fast det kanske finns något som är bra där ändå. Att ja, det är ju så himla tjock. Ja, det är bra för man blir, du köper mig inte så mycket godis ändå, men det är ju dåligt vad man ska köpa. Så att. Ja. Jag har förståelse för att man lägger fram det. Däremot vet jag inte om det gör så mycket till om man har specialskatter på olika typer av livsmedel. Jag tror inte man riktigt kan styra människors beteende på det sättet. Ett av förslagen från experterna är att den ökade skatten på godis ska bidra till att sänka priset på frukt och grönt. Jag tycker att det är rätt att de ska höja priset och sänka priset på frukt och som yoghurt och sånt. Det är sådana grejer som är nyttiga. Ja, det kan väl vara bra. Man gick ju ut med någon slogan för, ja, det var väl några år sedan kanske, om att frukt och grönsaker är godis eller kan räknas som godis. Och det kan det nog göra för en del. Ja, men det är ju inte heller så att man går på lördagen och köper grönsaker. Då är det man köper godis, man köper inte grönsaker liksom. Så ni skulle fortsätta att köpa godis även om de höjde priset? Ja.